Ja, det här är en kort introduktion till hur man jobbar med databashanteraren Mimer. Antingen på sin egen dator eller på universitetets datorer. Och det första man behöver göra om man jobbar på sin egen dator är att installera Mimer. Och i Mimer-installationen så ingår både klientprogram som gör att man kan koppla upp sig mot databasservern och serverprogrammet som sköter själva databasen. Och för att installera hemma då, så det första man behöver göra är att ladda ner Mimer från en webbplats som heter developer.mimer.com, eller så går man bara till mimer.com och går till developerplatsen därifrån. Men sen så går man till downloads. Och där finns ett antal olika versioner. Kör man på Windows så väljer man Windows med rätt antal bitar. Kör man Linux eller macOS så väljer man den versionen. Och just nu kör jag på Windows här, så jag väljer Windows. Och nu kommer jag in direkt här på download. Men det är så att man måste faktiskt registrera sig på webbplatsen här för att kunna få ladda ner. Så att man behöver ange sin mailadress och sen logga in. Men när man har gjort det så klickar man på download och får Mimer installationsfilen. Och det är en exe-fil som man kör och klickar sig förbi alla valen, så blir det rätt installation. Sen när allt sammans är installerat så finns det ett program som heter Mimer Administrator. Och låt oss titta på det då. Här har vi Mimer Administrator. Här kan man skapa sina databaser. Och man kan både skapa lokala databaser på datorn man sitter vid. Och remote-databaser, då förutsätter att det finns en databas skapad redan på en annan dator, så kan man ansluta till den. Till exempel en servermaskin någonstans. Och börjar vi med lokal databas, ja, då kan vi högerklicka när det står Database och välja Add. Och så får man då kalla databasen någonting. Till exempel testbasen. Och tyvärr funkar det inte att skriva här när man har Zoom Share igång. Så att jag måste klicka på Stop Share. Och fylla i. Här har jag fyllt i ett namn på databasen och vilken katalog jag vill lägga den på och så vidare. Och då kan man klicka OK. Eller skulle kunna, om nu det hade funkat att fylla i fönstren när man har Zoom-skärmen igång. Men här kan man alltså i alla fall skapa en egen lokal databas som man sedan kan använda. Jag fyllde i en katalog här också. Man måste ange vilken katalog eller mapp som databasen ska finnas i. Och om jag nu stänger av share här så kan jag klicka OK. Och då får man lite saker man får klicka sig igenom. Bland annat så får man välja ett lösenord. För sysadm. Kontot. Och nu ser inte ni någonting för att jag har inte det här som Zoom-skärm igång, för det funkar ju inte. Men man kan då får man upp ett fönster där man kommer in i, man får möjligheter att skapa användare och saker. Men jag tänkte visa hur det funkar med remote-databasen här. Och om vi än en gång startar en share, så har vi möjlighet att välja remote. Lokal var ju vår lokal där vi skapade en lokal databas. Men på remote här så kan man också skapa en databas. Och precis som förut får man upp ett fönster som det tyvärr inte går att fylla i Zoom här. Men låt mig stänga av sharen. Så kan jag gå och fylla i databasnamn, dbk till exempel. Och det intressanta nu är nodnamnet som är datorn som man ska koppla upp sig mot.
Och gör jag en share igen här så ser vi nu att jag har fyllt i att databasen heter DBK. Och så är det då datorn vi kopplar upp oss mot heter basen.oru.se. Det är allt jag behöver göra. Jag stänger av sharen och klickar på OK. Så dyker den sen upp här. Databasen DBK här. Och vill jag koppla upp mot den så kan jag dubbelklicka. Fel, jag ska inte dubbelklicka där. Det jag ska göra om jag vill koppla upp mig mot databasen, det är att jag ska välja ett av två stycken program. Batch SQL som är ett lite tråkigt textgränssnitt och DB Visualizer som är mer fönsterorienterad. Och väljer jag Batch SQL så får jag först välja vilken av de olika databaserna jag skapat jag ska koppla upp mig mot. Och sen när jag har gjort det, valt rätt databas, ja, då får jag ett sånt här vanligt tråkigt textfönster. Där kan jag skriva in användarnamnet i databasen. Jag heter DBTech 0 och det lösenord man har. Så. Och då får jag en SQL-prompt. Här kan jag nu skriva frågor. SQL-frågor, alltså SQL-kommandon. Till exempel select stjärna från personer. Jag kan göra describe schema för att se vad mitt schema DBTech 0 har för tabeller. Det är en väldig massa för här har jag använt den här databasen för diverse testkörningar. Och jag kan skapa nya tabeller och så vidare. Och jag kan även göra describe table DB, nej fel personer heter det. På det här viset så får jag lite information om tabellen, vilka kolumner som finns och så vidare. Det var det ena sättet och man kan trycka på uppåtpilen här för att bläddra tillbaka till exempel till select stjärna från personer. Ni kommer ihåg tre rader här nu. Thomas, Andreas och Andrej. Låt oss prova Batch, inte Batch SQL utan DB Visualizer också. Man går till Mimer SQL i Windows-menyn och väljer DB Visualizer. Och så ska vi stänga av den här skärmen. Och så ska vi välja DB Visualizer. Då ska vi prova det andra verktyget för att jobba mot databasen som heter DB Visualizer. Den är ett trevligare fönsterbaserat system. Men kan inte riktigt allting som Batch SQL kan. Alla avancerade SQL-kommandon. Man går till Windows-menyn, letar rätt på Mimer. Och i den undermenyn så väljer man DB Visualizer. Och låt mig vänta på att den startar. Den använder Java så att det kräver att man har installerat Java först. Och om vi går till Share Screen här så kan vi kolla på DB Visualizer. I och med att jag inte har några definierade uppkopplingar här så får jag upp en connection wizard, annars kan man starta den. Jag får välja vad uppkopplingen ska heta. DBK kan jag den för att det är så databasen på servern heter. Jag klickar next. Jag får välja en drivrutin och det är bara Mimer som det finns att välja på i den här versionen av DB Visualizer. Och sen kommer det här fönstret med diverse saker man ska fylla i och det man behöver ändra här då, det är dels database server, vilken maskin jag kopplar upp mig mot. Och då ska vi ta bort localhost och vi ska skriva dit namnet på servermaskinen som heter basen.oru.se. Vi ska skriva dit vad databasen heter för att databashanteraren som körs på servern kan ha flera olika databaser och DBK är den som vi kommer att jobba med. Och sen måste man gå ner här och tala om användarnamn och lösenord. Och jag skriver in mitt användarnamn, DBTech 0 och mitt hemliga lösenord. Sådär. Och
Man kan klicka ping server också för att kolla att nätverk och sånt funkar så att man har en uppkoppling, möjlighet att göra uppkopplingen till servern. Så, och jag klickar finish. Och då säger den connecting och plötsligt så dyker det upp allting här. Vi kan titta på scheman för att databasen DBK kan innehålla flera olika scheman. Och ett schema kan sedan innehålla en massa tabeller. Här finns en väldig massa tabeller eftersom jag har jobbat i den här databasen en del och gjort tester. Och det som vi kanske är mest intresserade av, det är att kunna ställa SQL-frågor. Så att jag klickar här på den gröna lilla pilen och så dyker det upp ett fönster där man kan skriva till exempel select stjärna från personer. Och eftersom det är samma databas vi uppkopplade nu som vi hade förut, så ja, det är Thomas, Andreas och André som dyker upp här. Vi kan även lägga in, insert into. Vi tar Kalle. Och där händer ingenting. Jag klickar på den lilla gröna filen där. Så gick det att lägga in en rad och gör jag nu samma sak som jag gjorde förut. Jag bläddrar tillbaka till select stjärna från personen. Så ser jag att jag lagt in den här nya personen där också. Och det som vi kan kolla nu är ju att det ska synas i det andra fönstret också. För att det är ju samma databas vi jobbar mot. Så låt oss titta på Batch SQL och ja, titta Kalle dök upp där. För ja, det är samma tabell i samma databas. Slut för idag.